Nu ska vi prata äpple. Det måste man ju göra här i Pösterlen. Och nu befinner vi oss på den platsen strax söder om Kivik där det hela började. Idag har jag hört en siffra på att man producerar 65% av alla äpplen här på Österlen av hela Sveriges förbrukning och produktion. Och de två pionjärerna hette Henrik Åkesson och Selma Grutzell. Det fanns alltså också en kvinnlig fruktodlingspionjär. Och Henrik Åkesson, han var född här på platsen på Karakås. Han hade fått den här steniga marken i arv och han visste inte vad han skulle göra med den. Han försökte andra näringar, men till slut så han trodde att nu det går inte mer. Han beställde i stort sett en biljett till USA för att till Amerika för att komma iväg och skaffa sig lycka någon annanstans. Men då läste han, fick han läsa en artikel om äppleodling i Sverige. Och då förstod han att den marken han hade ärvt var precis rätt mark för äppleodling med mineraler, den här stenrika marken med mineraler och så. Så att då stannade han hemma och startade det här som från början verkade mer som ett skämt för folk runt omkring. Och de trodde inte alls på det, men se, där hade de fel. Ja, tänk om Henrik Åkesson hade vetat vad det han en gång planterade skulle ge i skörd, om man säger det. Här har vi ju nu en mängd avknoppningar av verksamheten som han en gång startade. Vi har ju musteriet här, Kiviks musteri och Äpplets hus. Vi har äpple varje år, äpplefesten med äppletavlan som skapas nere i hamnen. Det skulle han ha vetat, och idag är ju fruktodlingen en bra bransch. När jag växte upp i en fruktodling och mina föräldrar odlade frukt, då var det inte lika lukrativt. Då fick vi till och med EU-bidrag för att dra upp träden. Och det var inte så roligt. Men idag går det bra för svensk frukt. Det är roligt. En annan person som är värd att nämna i de här sammanhangen när vi pratar äppleodling, det är ju Karl Ekenstam. Han var länsträdgårdsmästare och kom hit 1899 och bosatte sig. Han gjorde också en egen plantering här in till sitt hus. Den här planteringen som Ekenstam en gång gjorde, den har ju vuxit sig stor nu och blivit en riktig trollskog. Och vi befinner oss här nu lite söder om de andra odlingarna vi besökt, alltså vid Kiviks musteri ungefär. När Stenshuvud blev nationalpark på 80-talet så var det de som ville hugga ner den här skogen. Därför att man menade att detta var inte svensk natur, att de inte passade in. Men jag tycker att det här arboretet är en resurs. Det är ett besöksmål som är väl värt att komma till.